Backpaxing, är det det? Ja. Oj. Kontroll på den här skonen. Ja, sen är det lite hålla i. Jag vet inte var han kommer att röka någonstans. Det blir... Jag har det här om du vill ha kontroll någon annan. Det här känns löst. Ingenting runt halsen. Det värsta är... Oops! Det är väl på ett Ja, det är ett borentagg där. Så får jag gå och lyfta av hela alltihopa, gör inte? Ja, det är bort. Vi vrider upp lite. Vi håller i med stycken. Ja. Den rullar inte så. Man måste kunna tänka ner uppe. Ja, just det. Det är allt löst. Håll ihop. Jag tar bort allt repar. Inte det här ska skjuta. Ge upp nu. Vänta. Håll i. Nu släpper jag här. Okej, nu. Yes! Bra grabbar och tjejer!